Hej och välkommen till GEX Swedens lärartips september 2024. Vem har jag med mig idag? Ja, du har Anna-Lena med dig, inkluderingskaptenen, och vi har också Rakel heter jag och jag är då Learn Captain och det är så roligt att vi äntligen är igång detta läsåret 2024-25. Verkligen, och vi har jättemycket bra tips idag att dela med oss, eller hur? Absolut. Det här Vad passar. har vi? Ja, förlåt Anna-Lena. Ja, och det passar ju bra att vi börjar med det här första tipset, tänker jag, som faktiskt hör ihop med att Google Classroom firar ju 10 år i år. Och det kommer ju att synas på nätet på olika sätt. Redan nu syns det i olika sociala medier och i olika tips och tricks. Men ett tips och trick som jag tycker är så kul att det äntligen har kommit, det är ju att man kan dela upp eleverna i olika grupper i Classroom. Som jag har ett Classroom och så vill jag tilldela olika uppgifter till olika elevgrupper, så kan jag göra grupper så att de är färdiga. Jag behöver inte varje gång sitta och klicka i de här eleverna och de andra eleverna, utan bara swish in med gruppen. Det har jag verkligen Och sen längtat ligger efter. de kvar där. Ja, så man kan Och de återanvända finns dem i. kvar. Ja, och man kan också göra olika grupper så att samma elev kan vara med i flera grupper. Så att man kan ju ha olika grupper för olika uppgifter. Äntligen. Och det ser ju inte eleverna att de är i olika grupper heller. Nej, utan det beror ju på vad vi skriver för rubrik och vart man länkar dem någonstans. Så det är jättekul tycker jag. Det kommer att förenkla. Har vi mer för tips? Jättebra. Ja, vad har vi med sen när det gäller Google-dokument här då? Ja, ett enkelt sätt som har funnits ett tag, men som jag återupptäckte, det är ju det här att när man skriver ett Google-dokument så kan du utan att hålla på och markera eller Google Translate gå in under verktyg och välja översätt hela dokumentet. Och då får man upp en lista med jättemånga språk som man kan välja att översätta på. Det här är ju väldigt smidigt, tänker jag, om man vill ja, dels skriva på något annat språk, men även om man har elever som skriver på ett annat språk så kan de ju ändå få använda hela sitt ordförråd och språk att berätta uppgifter eller så. Så kan man bara enkelt översätta till svenska så att jag kan kolla innehåll till exempel. Det kan Perfekt. även vara för vårdnadshavare som har annat modersmål. Ja, och just att det är så Som enkelt inte att man. förstår instruktioner eller Ja, toppen. Ja. Och nästa tips. Ja, men samma sak här om man använder webbsidor. Då kan man ju översätta dem också till olika språk. Och hela webbsidan översätts utan att man behöver gå in och markera eller klippa klistra in i Google Translate eller någonting. Utan smidigt och enkelt. Öppna sidan, högerklicka, översätt. Så kan man gå in i inställningar om man vill lägga till fler språk som är som förval. Men annars så kan man ju bara ta de här tre prickarna och välja fritt. Massor med språk. Ja, men här, Rakel, vad har vi här? Ja, det här är ju som ni vet en av mina favoritverktyg. Tasks eller uppgifter som man också kan säga då. Det är ju mitt liv att lägga till listor och uppgifter och tagga dem med olika datum och tider när jag ska göra någonting. Och nu är det så på Chromebook så kan man längst ner på hyllan där så finns det ju klockan och så finns det också kalendern där datumet. Klickar man där så får man upp både kalendern och alla sina tasks. Man kan växla mellan olika listor och kolla alla sina att göra saker. Fantastiskt verktyg tycker jag. Så att ännu en anledning till att använda Chromebooks. Tycker jag. Verkligen. Och vad Men alltså menar här, det här Det här vill ju alla prata om. här Vad kan är man gå loss verkligen. Ja, men här så, alla har ju letat efter GIFar någon gång när man vill skicka iväg till någon eller göra någon rolig presentation eller så. Och nu kan du alltså göra din egen. Vi skulle kunna göra en GIF av våran inspelning här. På en Chromebook så klickar du ner på klockan. Så får du upp där, gör en skärmbild. Och så klickar du på gör en film. Så där står det spela in en video, står det. Klickar på den lilla pilen bredvid där, spela in video. Så finns alternativet spela in GIF. Och så markerar du det området du vill göra en liten GIF av och så pilen där nere till vänster.
då kommer det upp en liten sån här röd stoppknapp så att du stoppar när din GIF ska vara färdig och så sparas den enkelt i dina filer där. Och så är det bara att lägga upp den var du vill. Hur kul som helst. Verkligen. Jag kan rekommendera att gå hem och testa. Svårt att inte bara göra GIFar hela tiden. Ja. Det kan bli intressanta presentationer. Absolut. Ja. Ingen sån spännande. Nej. Det här är också lite grann här med att anpassa och göra det enklare. För att det är ju så att alla tycker inte det är så enkelt att läsa och hantera en dator och en Chromebook. Och redan tidigare finns det ju jättemycket anpassningar i en Chromebook. Nere till höger längst ner så kan man ju klicka på tillgänglighet. Och här kan man alltså ändra hastigheten på den här lilla markören som står och blinkar där man ska skriva. En del blir stressad av att det blinkar fort och en del tycker det går för långsamt. Gå in och testa och ändra och se vad som passar dig. Enkel men liten smart grej. Mm. Jättebra tips. Vad är det här då? Ja, Anna-Lena, det här har du. Ja, det är ju, man kan ju använda då, under tillgänglighetsinställningarna också så kan man ju få att du kan markera vad som helst på skärmen och så läser den upp det du har inom markeringsrutan. Och nu så följer det också, allting blir inte markerat, utan när den läser upp så markerar den vad det är den läser för någonting. Så du kan enkelt följa med i texten samtidigt som du får den uppläst. Och det är ju jättebra, tycker jag. Mm. Det tycker vi också. Ja, vad är det här då? Ja, nej men som ni vet, det är AI överallt och det finns massor med föreläsningar och utbildningar vid alla hörn och kanter. Detta är då Google for Educations utbildning i generativ AI. En onlineutbildning som man kan göra när man känner att man har tid och den riktar sig mot lärare. Och det är ju en utbildning som syftar mycket till att lära sig att prompta, att ge instruktioner till AI för att få fram det man vill. Och här får man verkligen en grund i hur det fungerar och hur man kan använda det som lärare i undervisningen. För att till exempel få hjälp att få en uppgift som man har planerat att få den i olika versioner så att man kan differentiera sin undervisning, att man kan få tips på vad kan jag göra i undervisningen när jag vill gå igenom något visst? Så att det är verkligen ett sätt att spara tid för lärare att använda AI, som ni säkert vet vid det här laget. Och precis som mycket av Googles utbildningar så kan man få ett certifikat när man har gjort den här utbildningen. Så att ett tips, gör detta, det tar typ 2 timmar säger de. Så att, ja, och så är den på engelska. Så det finns ännu inte på svenska. Men ja, jag tyckte att den var värd att titta på. Så att, det är tips för er som vill göra det. Lite kompetensutveckling. Absolut, så man kan ta hand om på egen hand på ett enkelt sätt. Mm. Så ja. Kollar ni in det? Ja, där har man ju QR-koden leder ju. Precis. Till, så det är bara att köra igång. Ja. Ja. Ja, och sen vill vi ju också tipsa på Google for Educations 6 olika webbinarier som de arrangerar under hösten på olika teman. Och här leder ju också QR-koden till den här anmälningssidan för de här webbinarierna. Så att hoppas ni har möjlighet att vara med i realtid, annars kommer man kunna titta på dem i efterhand. Det var lite blandade i både för lärare och för admin och lite allt möjligt. Ja, och det här är ju på svenska. Det här är på svenska. Ja. Exakt. Så att det ser vi fram emot. Så hoppas ni kan vara med på något sätt. Mm. Kul. Det är mycket spännande som händer i höst. Mm. Okay. Och så kommer vi tillbaka med ett nytt lärare i oktober. Ja, så vi har lite egna planer i vad vi ska arrangera också. Så att håll utkik i våra kanaler och stort tack för att ni lyssnar på oss den här gången. Tack. På återseende. Ha det gott. Hej. Hej då. Hej.